Han slutar in Spix som ska till Düsseldorf. Ni ska gå till Bravo 15. Hannover Bravo 3. Nej, E3. Erik 3. Och Århus Erik 6. Aalborg Delta 3. Hongkong C29. Och Hongkong ska också gå igenom passkontroll, så ni måste gå direkt till C29. Bergen är B7 och Peking Beijing är C33. Det är också passkontroll, så ni måste gå där igenom. Så gå direkt till C33 för Peking. Och sen har vi Stavanger Delta 2, Vilnius E24, Amsterdam B8 och Warszawa Delta 1. I have some information for those of you who continue out of Copenhagen with another flight. We are arriving at gate B4, Bravo 4. Düsseldorf, you have a short connecting time. It's B15. And Hanover E3, Aarhus E6, Aalborg Delta 3. Hong Kong C29, and you have to go through a passport control, so you have to go direct to gate. Bergen is B7. And Beijing is from C33 and also passport control, so please go directly. And Stavanger Delta 2, Vilnius E24, Amsterdam B8 and Warsaw D1. Thank you.